det är nedan där vässlan. Ja, det kan man ju fråga. Allt man vet är att han alltid försvinner. Så snart polisen lägger vantarna på honom så försvinner han. Ingen har någonsin sett Ville Vessla. Det låter mycket obehagligt. Säg mig, har fröken Fredriksson någon ledtråd? Jag menar, har det synts någon främmande person i Lingonboda på den sista tiden? Vill fröken Fredriksson berätta vad som har hänt och vad som har föranlett besöket hos mig? Ja, och det är så förskräckligt. För det första var det här med Lisbeth och Björn. Lisbeth och Björn? Ja, det är ett par släktingbarn till Sigrid och mig. Sigrid? Ja, det är min syster. Vi bor alltså i Fredriksro i Lingonboda. Och vi brukar ha Lisbeth och Björn hos oss på sommaren. För vi är så förtjusta i barn. Jag förstår. Och förresten så brukar jag kallas Fredrika. Så det går bra att kalla mig så. Nåja, alltså både Lisbeth och Björn har varit utsatta för någon skum individ som dels har tagit Lisbeths bullpåse som hon varit och handlat på konditoriet. Och dels har han bussat en hund på Björn när han, alltså Björn, kickade boll på vägen. Och bägge barnen säger att han liknar en oxe. Och han bär en vit mössa. I vilket fall som helst så lär han vara gräsligt otäckt mot barnen. Och har skrämt dem förskräckligt. Ja, Lisbeth hörs inte gå till bagaren mera. Men nu kommer det viktigaste. Herr Sventon förstår att vi har i fönstret på Fredriksro en stor silverpokal. En jubileumspokal som vår far en gång fick när han hade varit byggmästare i 50 år. Barnen brukar kalla den för jubelkalle. Nåväl, den här oxen med den vita mössan. Tror ni att det nödvändigtvis måste vara samma person? Ja, det kanske också är en med vit mössa och en med, jag menar, som liknar en oxe. Ja, det är möjligt att barnen blandat samman dem. Men jag tror de har förföljt barnen för att se var de bor och sedan beslutat sig för att råna oss på jubelkalle. Ja, jag menar jubileumspokalen. Mycket troligt. Tror herr Svensson att den där elaka männen... Sventon var namnet. Ja, förlåt mig. Tror herr Sventon att den där elaka männen, om det nu är två, kan vara samma man som Vesslan? För tidigt att yttra sig om ännu. Det enda som man vet om Vesslan är att han är liten och smal och kan krypa genom ett nyckelhål. Kan man vara så smal? Ja, det var ett mycket stort nyckelhål. Mycket stort. Åh, på det viset! Äsch, aldrig får man vara i fred. Ja, förlåt mig ett ögonblick här.